Patrik heter jag. Känns som att om det är någon ny här så är jag, som ni hör, från Småland, som är den plats på jorden som Gud tycker om mest. Och jag har ju varit här uppe jättemycket, men är du ny här så är jag med och del av Svensk Pionjärmission och jobbar tillsammans med Mikael Boman och det teamet som finns. Och det här är ju en dag per år som vi har, som vi kallar för Ignite. Och Ignite betyder att tända upp, att få igång någonting. Och det är precis det vi önskar att en sån här kväll ska vara. Precis som du såg på videon så handlar det om att nå människor som aldrig har hört evangelium. Nå människor med det som vi har fått av Jesus. Det som han har förändrat våra liv med. Det är för bra att bara det ska få stanna hos oss. Och det handlar om att på något sätt få ut det. Vi vill få ut det här i bygden. Vi vill få ut det överallt. Men det finns människor som, om inte någon åker dit och tar sig dit, så kommer de inte få höra. Och någon måste göra det. Och ordet någon önskar vi ska bli ditt namn. Vi ska byta ut ordet någon med ditt och mitt namn. Och det är vad den här kvällen kommer handla om. Och därför så sitter jämte mig här 2 stycken sköna människor och goda vänner. Karl och Jennifer Härgestam, som jobbar just med det här. Det här var en video som handlade om deras arbete, Mission 111. Och så vi ska där känna dem lite. Och efter det så ska Jennifer predika för oss. Så ta inte på dig säkerhetsbältena, för det kommer gå undan. Och förhoppningsvis så får du ut i diket i den bemärkelsen att du kommer ut i det Gud har för dig ikväll. Så inga säkerhetsbälten, okej? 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 Ja, men det kan nog. Vi kan väl låtsas att vi är i Afrika. Så blir det jätteroligt. Så är det jättekul att ha er här, verkligen. Jättekul. It's great to have you here. I will translate part of it. Like we have agreed. But I have some questions first. Jag har några frågor till er först bara som får to just check what kind of persons you are. So my first question is to both of you. Min första fråga är ni en morgonmänniska eller en kvällsmänniska? Are you a morning person or an evening person? Morning. I'm morning. Du är morgon. Morning. Both? You know both. I don't know. I try to sleep. He's too jet lagged to know that. Han har alltid jetlag, så han vet inte riktigt. Next question. Nästa fråga är vinter eller sommar? You understand that? Winter or summer? Winter or summer. Oh. Det är lite personligt för mig, för att egentligen jag har varit borta så länge. Jag var ju född uppe i Norrland, vet du. Och där är ju vårvinter det finaste och vackraste på hela jorden. Sen har jag varit borta sedan 88, så att jag har glömt hur bra det är. Så att jag har blivit sommarmänniska med somnar. So, if I'm in Sweden... Ja, vår. Du säger vår. Okay, if I'm in Sweden, I like Swedish summers, of course. I haven't passed through a full Swedish winter, so... Jag har inte riktigt upplevt en riktig vargavinter. But of course the Swedish summers are beautiful. But svenska sommar är underbara. If I'm in the States and where I live in California, I prefer winter because it's so hot. Så där vill jag ha vinter, för sommarna är så varma där. Yeah. Next. Steak or salad? Steak. En stek eller en sallad? I like salad. Ah, with a little bit of steak. Now it's a tricky one. Nu kommer svåren. Trump or Hillary? Short answer. Really? That was not a nice question, huh? Pass. Yeah, you can pass if you want to. No, it's sad that we have to vote for whom who's worse. Who's better than the worst. Det är svårt att rösta när man inte vet vem av man ska rösta på. Det är svårt att avgöra vem som är bäst. Vi tar nästa då. Rock and roll och jazz music? Jazz.
Jazz. Yeah. Yeah. So we are warmed up. Now we know you a bit. So, who are you guys? Vilka är ni? Kan du berätta lite grann? Och för att innan ni gör det så ska jag berätta att ni två är ju superfokuserade människor för att nå människor som aldrig har hört. Och då pratar vi verkligen om människor som aldrig har hört. Vi pratar om människor som inte ens har tillgång till att få höra, om de så ville. Och det finns ett otroligt superfokus över er. You are super focused to reach the tribes that have not heard. Hur började det? How did it start? Hur började det? Och jag har hört något om en car crash. So let me start from my view. I was raised. Jag var född. Jag kan ta på svenska, va? Så jag var född i Sverige och som många också med välsignelsen av troende föräldrar, så att jag växte upp och gav mitt liv väldigt tidigt till Jesus. 9 år gammal döptes jag. Visste att Jesus hade ett plan för mitt liv. Han är döpt, upplevde någonting stort. Men sen då, som i många då, blev vandringen med Jesus ett sånt här klubbliv där vi går på massa aktiviteter. Och jag driftade från Jesus. Inte förneka mig som tror på Jesus, men jag levde ju inte för honom. Så att det ledde till en slags resa där Gud jagar mig. Han är ju så otroligt stor i sin nåd att han låter just inte gå vilse. Så för mig så slutade det med en bilolycka. Jag var 20 år gammal och jag var i Stockholm där, vet du, och riktigt mycket sprang för Gud. Men bilolyckan var att jag hade en kompis, vi gillade snabba bilar då, väldigt mycket så. Och så hade jag en kompis som hade precis köpt en Porsche och han hälsade på honom i Stockholm. Och han skulle visa hur snabbt han gick. Så att på Lidingö körde han alldeles för fort, så var det blött och så släppte och Porschen och så sladdade han och hittade en sån där total kant där vi rullade då. Och jag visste inte, vi 140-150 kanske det gick då, tycker jag, kom på mäta. Vi hade inga säkerhetsbälten, så precis då hamnade vi i diket då. På ett dåligt sätt. Och då var det en sån här targatag så att jag flög ut från bilen. Alltså bilen slutade rulla, så låg jag 100 meter längre bort på enda gränsplatsen där och hade slagit huvudet då, så att jag hamnade medvetslös på sjukhuset, Danderyds sjukhus. Och där besökte Jesus mig. Han talade med mig om min plan och mitt liv. Och vi hade ett samtal där om en massa saker som inte kanske är viktigt idag. Men mitt beslut var att okej, mitt liv har jag levt. Nu är det mitt liv här. Och det beslutet då som jag gjorde, medveten eller inte, vet jag inte. Men jag vaknade upp där och läkarna inte förstod riktigt vad de hade sagt då. Att de trodde jag skulle överleva. Blödningen under hjärnan under huvudet då var så att jag var medvetslös. Och de hade ringt för föräldrarna och sa att det fanns ingen möjlighet. De kunde inte borra då skallen och tömma trycket då, så att de trodde inte jag skulle klara mig. Men där vaknade jag upp och jag kunde förklara det läkarna. Så de är otroende läkarna där på Danderyd sa det här är ett under, vi förstår inte det här. Men undret var det att jag sa ja till Jesus. Det gjorde du medan du var medvetslös? Ja, jag vet inte. Jag har kommit undan till, men alltså, så uppfattade jag det. Ja. De hade kvar mig där några dagar för övervakning. De förstod inte hur blödningen kunde försvinna så. Men undret var då, och det här är vad som är viktigt tycker jag när vi talar om Guds vandring och uppdrag och hur hamnar vi här, var att egentligen så har ju Gud en plan för alla våra liv, men den plan var inte så mycket ett mysterium, utan den började då visa sig när jag sa ja till Jesus. Så att nyckeln är yes to Jesus. Ovillkorligen. Mitt liv är ditt nu. Så att det började en resa för mig som var då i Tanzania först mission, men sen började Gud tala lite grann som Macedonien. Ungefär som pastor Paul då. Han började åka runt och nå hedningar efter Damaskus-upplevelsen, men det var inte för flera år senare han hade den här Karl från Macedonia som de här visionerna. Så att det började för mig. Och sen så blev ju kallelsen mera finslipad. Som jag säger, att ni är superfokuserade idag på att nå de onådda och de som inte har access till evangeliet. Den här fast forward då, resan där från bilolyckan, så börjar tjäna Jesus. Och då är det så att då tar ju Jesus en människas liv från där man är. Så för mig så var jag då i business, med företagsamhet, och jag kunde massa grejer om snabba bilar och lastbilar och allt möjligt
roligt sånt här. Så att när Jesus efter då resor började uppfatta en massa frågetecken om mission och hur han gjort mission. Det har egentligen var bara där att tjäna mission. Jag kände mig inte kallad till missionären, utan jag var bara ute och tjäna som missionär. Men i den resan så då förstod inte jag hur vi kunde jobba i vissa platser. Så åker vi någonstans och ha onådda folk som andra talar som Jesus. Så i det så talar Jesus till mig. Och det är vad som fortfarande definierar mig. Jag talar om 3 upplevelser. 1 är den här Danderyds där Jesus talar till mig där. 2 var det uppfattat att Jesus besökte mig i Storuman faktiskt 91. Jag kom tillbaka från Tanzania, var det där då 2,5 år. Men talade till mig om att han kom tillbaka snart. Det var väldigt personligt för mig. Men där så uppfattar jag som att han talar från Matteus 24:14 att evangeliet ska predikas till alla folk, språk och människor. Och det har inte skett än. Vill du ge ditt liv till det? Så att det blev mitt uppdrag på något vis. Så jag visste, i den vision så såg jag en massa människor. Lite grann bio var det. Alltså inte en sån här vision, inre vision. Jag uppfattade att jag såg film där. Och i den där filmen av massa människor så var det en helikopter där. Och jag var inte där någonstans att jag kände att jag kallade till predika. Utan jag kände, okej, jag kan flyga helikopter. That's it. Så att jag tog alla sparingar jag hade och lydde mig som Jesus och sa okej, det är USA som gäller. Där man ska flyga helikopter. Så att jag åkte till USA och flög helikopter från Olofsson och där träffades vi. Och där träffades ni. Can you tell us a little bit about how did you two meet? How did we meet? I just finished Bible college. Jag hade precis slutat bibelskolan. Yeah. And I was preparing to go to the Philippines for 6 months to do an intern. Jag skulle åka till Filippinerna för 6 månader för ett internship. And I was speaking at different churches at that time. Och jag talade i olika församlingar på den tiden. And let me just say this, going through 4 years of Bible college. Jag hade gått 4 år på bibelskolan. And you think that that's where you're going to meet, like the person you're going to marry because you want to be in full-time ministry. Och det är där du tror att du ska få träffa den som du ska få gifta dig med. It was then I realized that there's not very many men who were answering the full-time mission call. Men jag såg inte så många män som hade sagt ja till att leva full time för Jesus. So I decided that, okay, God, if you call me to be single. Och jag sa, okej, Gud, om du har kallat mig att vara singel. Then I will try to accept that. Så ska jag försöka acceptera det. And then on my way to the Philippines, the last church. Och i den sista församlingen jag besökt innan jag skulle åka till Filippinerna. I met Karl. Så träffade jag Karl. And really it was the first time I ever met anyone with such a call to unreached people groups. Och det var första gången jag träffade en man som på det sättet hade en kallelse på sitt liv att nå de onådda. But my discernment wasn't really that great. Men jag förstod inte det riktigt. Because I just promised the Lord that okay, if you call me to singlehood. Jag hade just sagt till Herren att vill du att jag ska vara singel, då kommer jag vara där. So at first I thought he was like a temptation of the. Så först trodde hon att han var för djävulen. I think you added. I'm not a good translator. So we met on our journeys to fulfill the call, actually. Så ni träffades på vägen då, när ni skulle, underbart. Yeah. Wonderful. Yeah. Så har vi en definition om jag kan få ta vidare då, hur onådda folk blir viktigt. För att när man är kallad till det och uppfattar att Jesus talade till mig om vad då onådda folk betydde, visste jag inte utan en resa började. Vi hade en upplevelse som är viktig för mig varför vi är så fokuserade. För att i resan började upptäcka vad det är, predika, och vi hade kampanjer, organisation i allmänhet och mission på många sätt. Så hade jag en upplevelse som fortfarande är definierande för mitt liv och vår kallelse och vår resa på något vis. Och det var i en stam där vi jobbade med Serbia, flög helikopter då. Vi var och letade några folk, gräns mot Sudan och Etiopien, där det var så väldigt pionjärt stammarsmål. Och när vi flög där så hade jag en upplevelse och då brottades jag med den här tanken med som var, varför är det onådda folk i onåd? Är det som att Jesus inte vill att de ska nås? Eller är det in tid? Eller har missionen med att vara rolig? Och då flög någon annan på en plats
Det här är superpionjär. Vi egentligen kartlade och lite statistiskt som varit onådda folk. Så vi landade med helikoptern där och jag flög runt där, vi hade några killar med oss. Och då är det ju så att på den här platsen är pionjär. De är som har ju inte sett en cykel eller något annat. Så att en helikopter som kommer blir som en big thing. Så att det kom folk överallt från och massa samlas runt över träd. Och vad vi säger då med storytelling är att vi har kommit med Guds berättelse. Om ni vill höra det lämnar vi någon som berättar Guds berättelse chronologically. Och vi hade översättare, 2 översättare som lyckas kommunicera med dem. Men vi hade först innan vi började tala om det etablera med att ingen missionär var där. De hade en kille som hade gått förbi 28 år tidigare och talat om en Gud som skapar himmel och jord. Så att de visste om det, men de sa ingen hade stannat eller kommit tillbaka och berättat om det. Så att ingen missionär var där. Och det här är mer som de nyp mot skinn och tycker att vi ser sjuk ut för att det är så vit. Så att det är superpionjärt. Men då ställer han sig upp den här tribal chief, hövdingen bak, han som är chef eller tribal chief. Det bak och så frågar han över genom översättning. Vem är Jesus här? Och för oss är vi chockade. Men som vart har vi hört det här namnet? Vi vet att ingen missionär var det här. Ingen har berättat evangelium. Vart har vi hört det här namnet? Och då började han att berätta. Han sa 5 dagar sedan. För 5 dagar sedan så hade jag en dröm. Och i den här drömmen så kommer en skinande man. Det var ofta sån här bildspråk. En skinande man till mig och sa om 5 dagar kommer folk att komma till dig från himlen. Du måste lyssna på deras undervisning. Det kommer att sätta dig och det folk fri. Så jag frågade den här skinande mannen som var ljus och var så bright. Vem är du? Han sa jag är Jesus Kristus. Så jag sitter där med som under träd och tycker wow, jag är inte så jättekänslomässig men jag känner liksom goosebumps och Holy Ghost och allt sånt där annat. Och samtidigt att här på något vis är kungarnas konung, herrarnas herre, alfa, omega, först och sist. Han har förberett mina steg. Han annonserar mig som istället för affischer att det predikar vi här. Här kom Jesus och säger, här kom då folk om 5 dagar. Jag bara känner plötsligt, men som först känner man sig lite viktig, men sen känner man plötsligt, det har ingenting att göra med mig. Det här, så här mycket älskar Jesus de här folk. Så här viktiga är de här stammarna och några folken för Jesus. Att den som går den var före den berättar och till och med förbereder en väg. Så att för mig så blev det, man kan berätta det här, för mig är det fortfarande definierande. Du blev brännmärkt. Ja, jag menar, hur kan jag göra något annat med mitt liv? That's it. This is the heartbeat of Jesus. I know it. Wow. Visst är det häftigt? Jesus annonserar. För en liten svensk kyrka, du känner till Sverige lite. Jag tänker en liten svensk kyrka. Hur kan de som kyrka, både som kyrka och som också som individer, bli en del av det här? Jag tror ibland tänker kyrkor så här att det finns vi som är medlemmar, så finns det missionärer. Och det vet jag att det har du lite tankar om. Och hur kan vi få kyrkor? How can we get churches involved in the Great Commission? Both as churches, as individuals. That's good. Jag tror att det är 2 svar. Alltså jag tror, först tror vi och jobbar väldigt hårt på. Vi tror ju att egentligen kan man inte vara en kristen och inte vara med i mission. För att någonstans så var det som en del av det kristna livet. Medan ni går, nästan missionsbefallningen, förväntat att alla kristna går och gör någonting, vittnar och lärjungar. Så att en del av att följa Jesus är mission, han var missionell Gud. Men hur gör vi det som en liten församling? Och så tror ju vi har jobbat väldigt med att vi menar att alla församlingar ska kunna ha någon slags missionstränande koncept som jag jobbar fram och vi tar om lite grann idag. Men vi menar att alla kan träna och bli med. Idag är det så mobil och resa att alla kan vara med och nå och jobba med några folk. Sen tror vi att idag lever vi så tid i Sverige att nu är det inte bara så att alla kan vara med och träna som åka och nå någon folkgrupp. Paulus säger att någonstans ändra god eller sänder. Va? Så du kan ju vara med i sånt bibliskt. Men sen tror jag att det har blivit så otroligt intressant att alla flyktingar nu från onådda folk och länder, inte bara nu i något land där vi inte kan få ett visum, utan nu plötsligt knackar de på vår dörr.
och säger, kan vi bli frälst? Jag tror att det finns ingen i Sverige som har ursäkt mer att inte vara med och jobba med folk. Du kan ha en kompis muslim. Hitta muslim och en afghan, en syrian. Vad är den stora utmaningen för den svenska kyrkan? Det finns ju mängder av små församlingar som de flämtar, de kämpar, de vill nå ut. Mer eller mindre har de det tufft. En del har det ganska så mysigt och så vidare. Vad är den stora utmaningen? Ja, alltså det här med begränsade. Jag uppfattar som att det här är inget symptom som bara finns i Sverige, jag tror hela västvärlden. Men någonstans så har ju vår resa med sekularisering och ett intellektuellt samhälle, har vi tappat någon slags, inte tro här att evangelium är svaret, utan att evangelium fortfarande funkar. Det spelar ingen roll för mig ju mer vi jobbar med människor, och speciellt onådda, när vi jobbar med människor i en organisation, att Guds svar till världen, det spelar ingen roll om man är rik eller fattig, utbildad eller outbildad, vilken kultur man kommer från, eller trasiga liv och trasiga människor. Och Gud när han någonstans skapar himmel och jord, och så sen då säger han och planterar 2 träd, livets träd, kunskapens träd, och så sen då syndar Adam, och så kommer Gud som har skapat allt, vet allt, ser allt, så kommer han att gå där i Edens lustgård. Och så frågar han den första frågan till människan. Adam, vart är du? Som att Gud som har skapat allt och vet allt och ser allt, inte visste vilken buske Adam gömmer sig bakom. Självklart visste han vilket träd han gömmer sig bakom. Så att sanningen är ju att Gud letar efter synden. Guds röst, därför så talar Guds ord om att ingen kan komma till Gud om att hela ande drar. När Paulus säger att jag skäms inte över evangeliet, jag vet att det är Guds svar. Någonstans när vi frimodigt delar evangelium, även i Sverige, där vi som församling har blivit nästan, jag säger inte att vi skäms, men ibland så uppfattar jag nästan som att vi är frimodiga. Lite grann. För att det är svårt. Jag håller med. Men det är när vi frimodigt förstår att detta är Guds svar även för Sverige. Det är då Guds röst ekar i hjärtat på synden. Adam, vart är det? För att det är inte vi som vinner dem. Det var ett jättebra sätt att vittna som vinner dem, utan det är Guds röst som letar efter synden, som ekar i den här människan som är förlorad hjärta. Så när vi frimodigt delar, som Paul säger, jag skäms inte för evangeliet, som gör att evangeliet funkar. Det tror jag i Sverige är något vi måste återinta. Så egentligen går vi tillbaka till där vi började, att vi måste säga det där riktiga yes till Jesus och till det han har sagt att vi ska göra. Ibland tror jag då att när vi tar människor och församlingar med stora folk, ni gör resor, jag vet att det är en svensk pionjärmission, men när vi åker till de här stammarna och folken som inte har hört, det är inte ett problem. Vi är frimodiga och predikar, men vi ser också att evangelium funkar. Många av oss kom hem då och säger, wow, hur kan vi vara tysta om det här? Någonstans i församlingen som börjar vara med några folk och mission och åka. Det finns ju ingen här, tycker jag, även bland er som vi kan ge ett halvår för några folk. Vi gör backpack som ett år för att åka runt i Australien. Varför inte göra det för det viktiga som Jesus dog för på korset? Några folk. Han kommer att förändra ett liv. Det finns inget annat. Och vi upptäcker också att evangelium funkar, och vi blir tyst när vi är hemma, om det är där Jesus har oss. Så att jag tror att mission till och med en del kommer från så. Underbart. Och det är därför ni har flyttat tillbaka lite till Sverige, eller hur? Och hjälpa till med det och vara en stor pusselbit i det. Fantastiskt. Thank you very much.